Oj, jag går ner för här. Nu ska vi se. Kanske med Fred de här. Man känner hur vackert pumpar när man är kostad. Bra timing. Japp, det ligger en blå kropp död mitt ute utanför dropship typ där vi snann. Okej, okay. Jag såg att Aileens vitals var så att Skaro måste precis ha dött. Jag stod i office och kollade precis vitals på alla. Så skulle precis någon skulle sex precis trycka på knappen. Jag vet inte, röker någon. Jag tror att Skaro var... Eller var han med på elektrikalbrettet? Men Skaro var med på elektrikalbrettet. Nej, men frågan är, var inte... Alltså, jag var ju uppe i laboratory, men det var ju jag, Dan, va? Ja, jag är uppe i laboratory. Mm, och sen får jag för mig att jag såg Skaro där också. Mm. Men frågan är ju då... Alltså, så här, för jag stod ju och skannade. Jag vet inte om du såg det, Dan. Alltså, visual tasks är ju avstängda, men... Men jag vet inte om du... Har du den tasken, eller? Jag har en task att köra en medical scan, men när jag försökte köra den samtidigt som dig så stod det att jag var tvungen att vänta på dig. Exakt, tack. Det var lite den poängen jag ville komma till också. Men då är ju frågan om någon annan sprang in samtidigt. Jag tror att Skaro var med oss. Jag tyckte Skaro stod vid teleskopet senast jag såg. Mm. Så om inte du var svinigt snabb så var det någon annan. Men jag kan inte säga det, jag såg någon annan. Alltså, vi kan fixa det elektrikon. Nu hinner vi inte säga det, men det där är väl. Och sen så kom det tre till. Jag tror, vem var det som var med dig där uppe, sa du? Dan. Ja, Dan. Okej, okay. Yes. Bara se rätt. Ja, jag tänkte, jag gick in på Vitals och såg att en massa folk hade dött, känns det som. Men det kanske bara är två som dött, eller? Två dött. Så jag tänkte det är väl bäst att vi pratar ihop oss hur vi ska göra, för att, alltså, vilka är som har dött? Klagg? Var är det någon som har sett Klagg? Jag såg Klagg förra dagen, men det hjälpte inte så mycket. Jag och Dan är ju nere vid O2. Nu. Jag stod Klagg precis efter början, så stod han bredvid Vitals och gjorde samma task som är där. Jag är med Freyden i Specimen Room. Jag för mig, jag såg om det, jag tror det var Aileen som var precis utanför labbet innan. Du är tillsammans med Higdor i Specimen Room. Ja, Higdor. Okay. Ja, precis. Sorry. Var ligger Specimen Room med det? Det är nere till höger. Så man måste gå igenom airlocks för att komma in. Hmm.
Det där tror inte jag riktigt på. För att jag gick precis ut ur specimen. Och sen gick jag och kollade på den här kartan där man ser var folk är. Och det var ingen där. I specimen då? Nej. Jag och men, precis stod där. Efter, men... Ja, vi var där. Jag såg inte er på kartan. Vi kan behöva döda någon nu, right? Ja, men vem är mest suspekt? Men vem? Alltså, vi har ju två... Om vi dödar fel så förlorar vi snabbare. Ja, men om vi inte dödar någon så är vi i princip garanterat förlorade också. Så. Jag är typ klar. Det är jag tror på... Jag tror på Josef. Det kan vara... Ja. Vi kan vara... Ja. Det är för sent. Ja. Jag kan lägga på mer voting time nästa gång. Det är lite kort nu. Det var döda någon. Ja. Clean. Oh no. Oh yeah. Oh. Alltså det var, jag minns inte riktigt nu, men Aileen dog inte du första rundan? Jo. Jo. Min lögn om att jag hittade dig utanför labbet. Jag insåg det efteråt att du dog i första rundan. Men ja. Det var ju turna jag dödade. Skönt att ingen kom på det. Ja, minns inte ens vem du dödar, för du dödar så många. Ja, det var 50-50 va?